äntligen första tävlingsmatchen för säsongen. Ja, det är kul. Det har fram emot. Mm, det har vi också sett fram emot. Och då är det kval till Svenska Cupen som vi sätter igång med. Och match mot Marieberg. Ja, precis. Kan du berätta lite om vad är det här kval, Svenska Cupen, för någonting? För de som inte vet. Ja, nej, men precis. Det inleds ju med ett lokalt kvalspel. Som är ett gruppspel. Två grupper, fyra lag varje. Två lag kommer gå vidare. Vinnarna och bästa tvåorna. Mm. Semifinalspel och finalspel. Ett lag kommer gå vidare från Örebro utöver Örebro Sportklubb som redan är kvalificerade. Mm. Och har man tur så kan man få en Djurgården-match. Och vinner man även en sån typ av match så kommer man med till själva huvudgruppspelet, eller vad man ska kalla det för, som sker nu egentligen för de lagen som kvalificerade sig. Marieberg, division 4-lag. Vi har också Sturehov och Kumla. På pappret ser det väl ut som vi borde vara en av två. Men sen vet man aldrig. Sen vet man aldrig. Så är det ju förra året, för den som minns, så var det så att vi åkte till Sörbyvallen och fick stryk med 4-2 mot Sturehov. Mm. Så man vet aldrig, men det är klart. Sköter vi oss och gör det vi ska, då ska vi väl planenligt hantera den här gruppen, det tänker jag. Har ni scoutat Marieberg någonting? Vet ni något om hur de kan tänka sig spela? Det är klart att vi har tittat lite grann så där mer grund, men de spelar ju mot Lindesberg häromdagen. Så att, det är små saker vi vet, men det stora för oss är ju egentligen att sätta vårat grundspel. Och vi vet ju att gör vi det tillräckligt bra, då kommer Marieberg. Är killarna taggade nu då på att få sätta igång? Jo, så här är det ju med träningsmatcher. Man längtar efter dem och sen kommer de igång. Ganska snabbt vill man ju börja spela tävlingsmatcher. Mm. För det är ju ändå stor skillnad i ett gäng spelare som är sugna att spela fotboll. Ja, det är ju Mamadou som fortfarande dras med en baksida. Och vi kör igång redan idag egentligen med match mot Marieberg. Klockan 19.30. 19.30, Mellinge IP. Mm. Och sen tre tisdagar i rad. Ja, tre tisdagar på raken. Ja. Nu det händer. Det är nu det händer. Välkomna till Mellinge. Välkommen. Här med Felix. Så ska jag se, du har kört tre säsonger här med Syrianska. Ska jag göra min tredje nu? Ja, du gör din tredje nu. Hur känns det? Känns bra att göra det. Jag har bildat mitt liv här hemma i Örebro nu med min sambo. Mm, trevligt. För mig bästa laget i stan. Ja, det är klart. Och så kör ni Svenska Cupens uppstart idag. Mm. Hur känns det inför matchen? Känns bra att göra det. Det är en lång cup. Det är så många steg för att ta sig vidare. Mm. Men vårt mål är ju att ta sig till matchen som vi hade mot Djurgården förra året. Sen därifrån försöka knippa en vinst. Ja, precis. Och hur känns det liksom rent själv? Hur känner du liksom rent spelmässigt och sånt? Känns bra att göra det. Vi har haft en ordentlig försäsong tycker jag. Jag blev sjuk där en vecka. Men annars så känner man att man ligger i fasen. Sitter vi här med Anton. Berätta lite om dig själv. Du är rätt så ny här i laget. Ja, det är jag. Det är ju mitt första år nu i Syrianska. Och vart kommer du från tidigare? Var i forward förra året. Så mötte jag i Syrianska, vad blev det, 4 gånger förra året. Innan det så var jag i ÖSK i typ 5 år eller något sånt. Okej, spännande. Men första året här nu. Och vad spelar du för position? Jag är innermittfältare. Och hur känns det? Har du, hur känns det att komma in i laget? Känner du att det är bra här? Trivs du med gruppen? Ja, men det är jättebra. Jag känner ju en del sen innan i laget och sen, ja men det vart kul. Mm. Och så kör vi uppstart på Svenska Cupen idag 19.30. Hur känns det inför matchen? Ja, men det är kul att komma igång. Det är ju ändå en tävlingsmatch. Så det är klart det är kul att komma igång med det och spela matcher som betyder något. Så ja, men det blir kul. Mm. Spännande, vi ser fram emot att se er också spela. 19.30 med Ringe idag, välkomna.